Det var en gång när Elias skuttade runt på sin väg. Nej, vad fan. Och jag kanske säger hej på något. Jag är väldigt sur. Han är sur. Nej! Kan du inte säga någonting? Jo då. Mm, så, hej, hej, hej då, hej då, hej då, hej då. Han vill inte alltid säga någonting. Nej, men det är kul att bli och kolla på en video där den som är huvudpersonen är tyst. Bokhylla. Hur som helst, jag kan göra det. Va? Jag kan säga med bokhyllan. Ska jag köra lite då? Ja, hur som helst. Hej och välkomna till säsong 2 av Let's Play med Emil, eller vad fan den heter. Förra världen kraschade, så vi fick starta en ny. Och Elias spånade faktiskt i en by när han gjorde den här, eller Elias? Mm. Vi kan bevisa det. Jag ska dö, Elias. Man bor i detta huset, inte? Men det är ju vårt. Döda inte villagerna! Kan du säga det? Jag hörde. Men bara gå ut, nej. Stick. Stick ifrån, jag vill inte se. Hej Elias. Jag kan öppna och stänga din dörr. Ja, Elias är tyst idag. Mm. Varför? Jag är inte så pratglad idag. Var? Jag vet inte, jag är bara inte så pratglad idag. Det kan vara för att Elias och jag faktiskt börjat med vår riktiga kanal. Vad tror du, Elias? Nej, vi tänkte göra från... Ja. Ser du mig? Ja. Ser du en fin utsikt? Jag har en väldigt fin utsikt. Har du en fin? Du vet min diamantröv. Mm. Det första... Ska vi berätta om den nya kanalen? Okej, det gör jag. Det får du, ja. Okej. Den nya kanalen är den sketchkanal. Och vi har faktiskt börjat filma den. Vi har lagt ut ett avsnitt av det. Och det är en topp 10 av våra favoritspel. Minecraft är självklart med på båda. Såklart, han skulle inte spela in det. Och Feed the Beast är med på båda. Och hade du med Terraria? Nej. Okej, det var inte Terraria. Men Scrabble Not Unlimited var med. Åh, hur som helst, alltså. Skit. Och Call of Duty Ghost. Call of Duty Ghost har alla med. Eller vi två bara. Den kanalen ska vi ha sketcher, så... Det blir precis som Smosh, kan man säga, eller hur? Mm. Den första kanalen vi ska presentera... Elias kommer självklart inte sluta ha den här kanalen, eller hur Elias? Nej. Och jag kommer starta en gamingkanal, jag har ingen aning om när jag kommer starta det. Och jag kommer spela mycket med Elias. Väldigt mycket. Men det kan vara för vi är partners. Alltså, jag behöver döda den här fåret. Jag gillar majs. Vet du att jag gillar majs? Det visste jag. Visste du det? Vad håller du på med? Jag håller på att mina. Vad fan har du gjort mina någonstans? Inte mitt hus i alla fall. Nej, där har du blockat igen. Ingen får komma in. Ingen får komma in. Jag gör det. Vad gör du? Det är så jävla hemligt för mig nu. Vad hemligt. Hemligt. Vill du göra gratis och gå in i Elias hus? Oj.
Alltså jag har råd med en säng. Behöver vara tvär. Punch a tree. Nej men varför spring på jävel? Punch a tree like a boss. Vill du veta vad vi måste göra? Ja. Vi måste farma fåren kommer på. Det är det vi måste göra, farma på. Och förresten på den riktiga kanalen som jag kommer kalla det. Mm-hmm. Så ser man vad heter det Elias med mitt ansikte för första gången. Jag är den som är mest lik min gubbe i Minecraft. Och Elias det är sin då. Han är med. Sklik i Minecraft. Har du ett crafting table där inne? Jag har det, jag måste låna det. Ja, men. Det är lättare att ha en dörr. Alltså jag har ingen crafting table i Elias. Jag måste inte få låna det. Du har ju inte fyra. Du har ju 11 trä. Och du gjorde det pinnar. Men när någon som undrar över Elias vet att jag att vi, han vet att jag är så sitter bredvid. Men Elias, det är för att jag måste, vad heter det? Jag måste göra staket. Jag måste spara på träet. Gå ut nu. Fan, vad ska man säga? Jag är så bra. Stick. Jag var lite fri nu. För jag har hemligheter du ibland inte får se. Jag kommer se det på videon. Okej. Jag vet inte om Elias ska vara så sur på mig. Jag är inte sur. Man är så när man är sur. Du lägger fast på mig. Va? Så vad gör du? Nej. Fan, vi är inte så bra att köra. Detta avsnittet kommer inte bli så bra. Jag vet inte om vi ska vara så små som jag. Jag gillar majs. Vad fan ska jag säga annars? Inte om hur det går om världen, kanske. Jag vet inte. Det är den som hörs i bakgrunden av min farmor. Det var inte, alltså detta gör jag faktiskt för oss. Du har förstört allt. Vadå, är det snyggt? Dirt är inte snyggt. Det är det ju. Sen när? Sen när jag började spela. När började du spela? När jag gick i femman. Då var jag inte, då förstörde. Alltså det där är inte coolt, Elias. Det här är fan alltså. Nej, det där är inte coolt i femman. In med dig, tjocka feta på. Nej, Kori, du har ju skit i handen. Du måste kolla mig. Du måste. Du bryter mot Minecraft lagen. Skit. Är du död efter mig nu? Nähä. Slinta då. Skit. Död tar man alltid. Kolla. Död. Nej. Han gillar den. Han försöker fly från dig. Dirt, du fixar allting. Så. Säg det där dirt, det är inte snyggt. Det är inte snyggt. Och så är de en liten trappa här. Det är inte snyggt, Elias. Det är mycket bättre, det är mycket effektivare, allvarligt. Hur kan det vara effektivare? De kan inte föda sina barn utanför. Jo, det kan man fortfarande. Vet du det? Jag har inte testat.